Felicia har sett, hon gör det igen. Och igen och igen och igen. Ja, hon har ju varit helt fantastisk år då, så att ja, hon är jättebra helt enkelt. Väldigt stark och rejäl och jag var snabb också. Femte raka segern, och på vilket sätt hon gör det. Ja, verkligen. Idag, ja. Ja, men hon känns nästan som hon fortsatt utvecklas. Liksom. Hon kom inte till ledning idag, men hon gick undan på väldigt fint till slut utan att vara helt tom. Hur mycket har du i tummarna där i sista sväng? Man ser verkligen liksom hur löpvillig hon är. Ja, hon var gåvillig, det var hon, men på ett lagom sätt. Inledningsvis då, långt bak i fältet? Ja, vi hade i sport 12, så det var ju väntat då, men det var ju positivt för oss att de körde en lite grann från start där, och ja, sen kom vi fram med det första döden så rätt så smidigt, och blev även släppt i ledning då, så att det löste sig så bra det kunde från det där läget. Vad finns det mer att säga om Felicia sett helt enkelt? Nej, hon är jättebra, sen får vi se, hon kommer väl såklart att få möta ännu hårdare hästar framöver, men Hon har gjort det fantastiskt bra så här långt. Och nu ska du ut bakom Francesco Sett. Ja. Vad känner du? Ja, det ska bli jättespännande. Lycka till. Grattis till det här. Tack, tack. Örjan Kihlström alltså bakom Felicia Sett som tar sin femte raka seger.